Okej, okay, då är man inne på Ferrari World i Abu Dhabi och har precis åkt Formula Rossa, världens snabbaste rollercoaster. 240 km i timmen och det var något jävulst alltså. Jävlar vilken acceleration, vilken speed. Jag var här när parken öppnade 11.00 och bara rushade till den attraktionen och var den första i kön. Så satt ju längst fram. Det var något jävulskt vad snabbt det gick. Man var ju tvungen att ha liksom säkerhetsglasögon på sig när man åkte. Sen efter det åkte jag någon som heter Flying Aces som har världens största loop. Också ganska coolt. Det är inget jättespeciellt så, men fanns det någon som man åker typ rakt fram och sen åker man rakt upp vertikalt och så ner samma väg. Det var inte heller jätteimponerande så. Rätt cool, men ja, Formula Rossa, det var värt varenda öre att gå in bara för att åka den. Närmaste man kan komma och åka en Formel 1-bil alltså. Wow!